allihopa. Idag står vi här framför... Kan du presentera dig? Zakka Vanhammad. Och han har väckt in i? 76,4. Hur kändes det? Det kändes bra. Lite mer än vad jag brukar väga. Så det är alltid skönt. Väga lite mer. Vad har du för meriter? Jag har ju bland annat 2 SM-guld, en NM-guld. Och vad är målet nu med denna tävlingen? Förhoppningsvis visa. Vinna såklart. Men om jag kommer 2 mot en värdig vinnare så är jag ändå glad. Vad har du sett dina motståndare? Nej, det kan jag kolla. Jag inte på sånt. Du gör inte? Nej, jag kör med mitt race och sen hoppas hålla hela vägen. Vad missar de dem hemma nu som inte är här nu då? Jag tror inte de missar så mycket för de flesta av vänner och bekanta kommer upp för att kolla på mig och heja på mig. Det betyder mycket för mig. Sen får ni inte glömma att vi sänder live här från SM 2012. Vill du visa formen? Absolut. Det är bara att njuta. Vi önskar dig lycka till. Tack så mycket. Tack. Jajamän. Vill du visa formen lite snabbt framför kameran? Ja, jag kan. Titta vad det finns på överkroppen. Hur länge har du dietat inför detta? Det har 6 veckor. 6 veckor? Jajamän. Hur känns det nu när du står här? Nu är det mycket kul. Det har varit jobbigt sista veckan, men nu när man börjar ladda lite lätt och så här så ska det bli jävligt kul att komma upp faktiskt. Vad har du för mål med tävlingen nu då? Alltså självklart, vi har ju nummer 1, annars vore jag ju inte här. Men 2-3 får accepteras också. Det måste vara som godkänt. Har du tittat på dina motståndare någonting? Min coach sköter det, så sköter jag mitt. Så. Det märks på söndag. Jajamän. Då får vi önska dig lycka till. Ja, då, tack så mycket. Kämpa tack. På. Ja, då, tack. Hej, skulle du kunna presentera dig för oss lite snabbt? Albin Eriksson ska tävla i minus 90 bodybuilding på söndag. Hur känns det nu när du har kommit hit efter alla veckors dietande? Det känns bra. Det bästa känns nog att man får äta någonting annat än ris efteråt på söndag, tror jag. Ja, härligt. Vill du visa formen lite snabbt för oss här för live-tittarna? Du kan få ett ben. Syns det? Så såg det ut. När får du färgen på dig? Jag får färg imorgon eftermiddag. Det är ju, i och med att jag tävlar på söndag då, så är det ju ingen idé att gå runt en brun hela helgen, tycker jag. Kanske har jag varit snyggare i och för sig än min vanliga vita bleka hud. Men... Har du sett någonting av dina motståndare? Ja, de ser bra ut. Jag har nog en väldigt tuff klass. Så att, jag är nöjd med min egen prestation. Får vi se hur långt det räcker. Vi får önska dig lycka till. Tack så mycket. Ett ögonblick bara. Jag har tagit så mycket koffein idag att nu är jag stirrig alltså. Är du stirrig? Varför då?
Alltså, jag har tagit så mycket animo så jag är så jävla styr. Nej, men alltså jag anlände till Sverige 2 dagar sen. Och så nu är jag helt jetlag. Så att förhålla mig vaken så har jag tagit en massa koffein. Alltså, du säger det här. Och så hade jag glömt att jag träffat dig. Det var ju pinsamt. Och det gör mig ännu mer nervös. Och så säger han att det här är livesändning. Så det blir ännu värre. Ja, de kanske känner det är inga omtagningar här, va? Hemma. Ja, det får man hoppas ju. Det var ett tag sedan den här säsongen gick. Så att... Det kan vara att vissa har glömt ju. Men du ska inte tävla till helgen. Fan, jag tar det som en komplimang alltså. Tack! Du är nog den första. Du får mig vara bättre nu. Nej, jag ska inte. Men det känns så faktiskt. Det känns som att alltså, atmosfären här och att man i den här stämningen. Det känns som att jag ska upp på scen och tävla. Är du här och stöttar någon? Ja, jag stöttar min lillebrorsa, Wilson. Och sen har jag 2 andra atleter som tävlar för BMR. Och det är Mattias Johansson och David Sevenberg. Så det blir spännande helg. Har du varit här många gånger förr? Jag har varit här säkert 4 gånger tidigare. Jag har tävlat här 2 gånger, eller 1 gång. Och så här vi ställde ut förra året med mitt företag. Ja. Och så har jag varit här och som åskådare 1 år. Så det här är 4:e året. Missar tittarna där hemma mycket nu då när de inte är här? Jag vet faktiskt inte, jag hoppas det. Jag får ju många mejl och säger när kommer säsong 2 gladiatorerna och sådär. Så jag tar det som att programmet är ju saknat och att många, liksom, i och med att programmet var ju borta så länge. Och då fansen som var på den tiden, jag var ju en av dem som såg upp till programmet då. Och det var ju programmet, då växte man upp då många hade glömt bort det. Så när det kom tillbaka så tog det en tid för folk att liksom smälta det här att gladiatorerna är tillbaka och sådär. Du får lägga ge en ha? Ja, det är Wolf. En Wolf-hälsning till live-tittarna där borta. Ja, vad ska jag säga? Vi tackar alla för stödet och att ni kollar programmet. Och att ni kollar på det här först och främst. Jag vet inte var det känns någonstans, men vad det än är så... Facebook. Då säger jag hej till Max Zuckerberg då. Ja, just det, ja. Bra, tack. Den 6 april nästa år så händer det något stort i Malmö och det är BMR Grand Prix. Jag har känt, jag har varit borta i USA ett bra tag och att det behövs en bra tävling här i förutom SM såklart då, men behövs en bra tävling i Sverige och en internationell tävling då, och då har jag bestämt för att arrangera en Grand Prix som går den 6 april så att ni är välkomna. Tack, vi lär ses då. Ja, absolut och ja, live. Live från Fiver Produktion. Ja. Tack så hemskt mycket. Tack själv. Detsamma. Idag sänder vi live från SN och här har vi kände Mauricio som vi har följt i snart 13 veckor. Hur känns det? Nej, men det känns kul att vara här och att det är snart dags så att det känns bra. Det är kul att se dig i toppform. Ja, jo, det är betydligt bättre än förra året. Vi får se hur långt det räcker. Hur känns det nu när du ser alla motståndare och allt? Nej, jag känner mig lugn så för att jag är rätt nöjd med hur jag ser ut och... Jag känner inte mig typ att jag oroar mig för något, utan jag känner mig rätt lugnt. Hur tycker du dieten har gått? Har det gått snabbt nu när du står här? Nej, alltså det kan ju inte påstå att det har gått snabbt, men det är mycket jobb bakom. Och det kanske är lätt att glömma ibland de här jobbiga stunderna. Men så är det, och så är det. Om man ska vara i bra form så måste man kämpa, så att det finns mycket att välja på. Men på söndag smäller det. Ja. Vi får önska dig lycka till, ja, och då kommer vi att följa dig live då med. Ja, tack. Hej.
Hej Mikael, vi sänder live här från SM i Västerås. Vilken klass ska du tävla i? Plus 100 blev det. Hur känns det nu efter allt etande att stå här? Det känns jättebra faktiskt. Vill du visa lite klassiska poseringar för live-tittarna där hemma? Hur känns det nu när du har sett alla dina motståndare? Jag har inte tittat så mycket på motståndare, utan jag har bara tänkt på att jag själv ska komma hit och ha roligt. Så målet med tävlingen är att ha kul och njuta av det? Precis. Härligt. Hur länge har du dietat nu? Vad blir det? 10 veckor ungefär. Och det känns bra än så länge? Det känns jättebra. Vi får önska dig lycka till helgen. Tack så mycket. Ha kul. Tack, tack. Thank you.